Vi är alldeles strax redo för avslag, Franco. Det här ska bli spännande att se den här matchen. Liten skräll, ja, än kan, så länge. Kan de hålla det, då är det en stor skräll. Då är det mycket stor skräll. Här kommer en variant och det är Mossberg i mål! Daniel Mossberg! Vilket avslut! Ja, det där var kliniskt. Minst sagt utav Daniel Mossberg. Han tar den där hörnan, det blir en sorts variant. Och så där man kan samla upp. Ja, det var helt misslyckat det där varianten. Ja, det var någon tanke på en variant. Problemet var att det kom ingen där bak. Erik Pettersson, nu kliver han igenom. Erik Pettersson, vilket mål! Vilket otroligt mål utav Erik Pettersson. Han åker igenom där på högerkanten och bara trycker in bollen i bortre burgaveln. Ja, det där är ju... Det är som klass på det där målet. Vilken fart han har. Erik Pettersson, han kommer på högerkanten och bara... Man släva bort som... Nu får man en ny chans här då. Men man släva bort en hörna som man fick ett mål bakåt. Ja. Och det gäller att man är noggrann i de här. Inspel från Popa Jonsson som returer i mål! De gör mål på den där returen. Det är ett riktigt skitmål egentligen. Men det är väldigt effektivt. Edsby reducerar till 1-2. Popa försökte med ett inspel så stannade Anders Edlund. Men vi får se. Chosojev då. Och så öppnande passning till Linus Forslund som är igenom. Han gör mål. Ja, det är till fenomenalt avslut där utav Linus Forslund. Passning från Alan Chosojev fram till Linus Forslund. Så bryter sig igenom och så trycker han upp. Och just att det finns öppningar och det skapas målchanser och många fina kombinationer. Vem skjuter? Det blir Hammarström i mål! Vilken bössa utav Hammarström! I mål utav Mattias Hammarström. Ja, vilka avslut vi ser i den här matchen. Vilka avslut vi ser i den här matchen. Mattias Hammarström får dunderträff på den där hörnan och den går rakt upp. Den inte stå vägen för den bollen. Nej, då kan man få en gratis mittbena. Friläge Linus Forslund. Linus Forslund helt fri. I mål. Ja, det är ju klart med avsluten i den här matchen. I mål för Sandviken. Vilken match! Och vilka avslutningar. Linus Forslund blir helt fri, men vad händer i Espens försvar? Ja, där behöver man nog prata ihop sig lite grann när man spelar mitt försvar. Ja. Det är klart att det är en fantastisk passning av Harald som går i djupet där, men ja, frågan är, ska en sån pass? Det håller kanske mot de rätt många lag att småslarva lite ibland, men inte mot Sandviken. Daniel Liv är igenom! Daniel Liv gör mål! Ja, vart kom det där målet ifrån? Ja, fantastiskt av Popa Jonsson där tidigare som dras in i banan, håller i bollen och lägger den i djup. Ja, och så avslutar ju Daniel Liv också på ett fantastiskt bra sätt. Från Vikblad med bra försvarsspel utav Sandviken. Chosojev som ser nästan lite trött ut i skridskoåkningen där. Det är en riktig fart med sig. Men så petar han fram till... Ja, men vilket mål! Men det är ju, ser ju så enkelt ut, men det är ju genialiskt utav Alan Chosojev. Men det ser ju enkelt ut. Men vilket mål! Ja, men det där ser så enkelt ut. Ingen tror att man ska kunna göra på det sättet. Nej, det är ju helt okonventionellt. Det är ju, alltså det är ju Alan Chosojevs... Ja, vad säger vi? Ja, snacka. Det känns som att det... Nu kommer Jesper. Kan de göra mål? Ja, det kan de faktiskt. Men vilken match! Vilken match! Oskar Wikblad gör 4-5 direkt efter. Och det där var ju väldigt viktigt för matchen. Ja, jag tänkte säga. Här fick jag Sandviken ett... Mossberg, skickligt. Fram till Erik Pettersson. Och så är det väl straff. Ja, jag tänkte det. Det måste vara straff, tänkte det. Han var ju på väg igenom och så kapar man bort skridskon på honom. Rätt solklar straff känns det som i alla fall. Pettersson. I mål! Erik Pettersson! Ja, det är ju... Ja... Tredje målet för aftonen för Erik Pettersson. Ja, kanske. Mossberg och Erik Pettersson skapade den straffen. Som man var... Satte. Här kommer de faktiskt. Jesper Martin Frid, nu måste väl han göra mål. Ja. Han gör det också. Vilken replik utav Edsbyn. Och den här matchen fortsätter att rock'n'rolla. Ja, blir det ett mål åt ett håll så står det inte på för att det är nästa bur heller. Fortsätter att leva.
underbart. Nu känns det kanske som vi får lite en fart som vi hade i första. Ja, här kommer Saik igen och det är Henriksen och han gör mål! Vilken replik utav Saik! Mossberg drar upp det och så blir Dennis Henriksson, Henriksen heter han, helt fri och så har vi 5-7 direkt. Ute på Popa Jonsson, tillbaka till Hasse Andersson. Hårt inspel väntar, kommer fram till Hammarström som inte skjuter i första läget. Men vad kyligt han gör det! Men oj vad kyligt han gör det! Han skjuter inte i första läget utan han håller i den. Och så lyfter han kyligt upp den i krysset. Oj, det var ju istidsvarning på den kylan. Franco, vilket mål! Och så är det genom spel till Wikblad och så är det bollen dansar och så kommer skottläge Hasse Andersson och räddas på undan på mållinjen och bollen är lös och så är det mål! Mattias Hammarström rakar till sist in den till 7-7. Men vad är det för match vi har här i Edsbyn ikväll? 7-7, Mattias Hammarström. Vad är det för match vi har här i Edsbyn ikväll? Klojev, nu kan jag inte uttala hans namn eller på plan så ja, det här kan gå precis hur som helst. Martin Frid, hårt inspel och så är det mål! Det är mål! För Edsbyn har vänt! Det är ett självmål tror jag. Jag tror att den tar på en sankare där inne. Inspelet av Joel Edling. Lyfter fram där och den går fram den där passningen. Men han kommer ur vinkel lite grann Erik Pettersson och får ta båge. Och så rakar man returen, Mossberg rakar där. Och så är det bort där bollen och den dansar på mållinjen. Och den är kvar i straffområdet, Hannes Edlund. Och så sprättar han den och då räddar Anders Svensson. Tillbaka till Hasse Andersson, han har ju jätteyta där till höger, Hammarström. Nej, Hasse kör själv. Hasse kliver in i straffområdet och så spelar han över till Joel Edling. Varför gnäller jag på Hasse Andersson? Han tar ju helt rätt väg där. Och spelar in den till Joel Edling som gör 9-7 för Edsbyn. Ja, Hasse Andersson. Ja, det är han bra. Man får omställningen och han bestämmer sig att gå och kliva igenom. Han har ju lika gärna kunnat vika in. Läge som man skulle spela hem hörna till egen planar, vill jag säga. Nej, det gör man väl inte ändå. Man vill ta chansen att döda. Och det är mål! De döda matchen. Det är väl Frid som drar dit den där hörnan. Martin Frid gör 10-7 för Edsbyn. Och vilken match, vilken vändning. Det spelar så jättestor roll i det långa loppet. Det som kan betyda en del för Sandvikens del ändå, det är just det försvarsspelet. Ja. Man har pratat om mer att man ska vara striktare i sitt försvarsspel, man ska vara tätare och sånt i vinter och så släpper man in 10 mål i en match. Ja, men det är klart att det...